Y ahora continúa fría 2. Då förklarar jag entréansvarig för invigning. Tack så mycket. Det är viktigt när man kommer till ett sjukhus att det är en trivsam miljö man möts inför. Man kommer ofta hit när man har svåra problem och då ska man också kunna komma till en miljö som känns välkomnande och trivsam. Ni har ju jobbat med just det här med att verkligen få till ett välkomnande torg här. Ja, tanken är ju här att dels när man kommer hit så ska det vara trevligt, men det ska också kunna vara ett ställe där patienter, besökare, anställda kanske går ut ett tag. Man har en lunchpaus, man har lite ledig tid, man vill sitta och reflektera lite grann, njuta av den grönska och de blommor som finns här. Det har varit ett omfattande och jätteroligt projekt under många år. Och det har varit flera tävlingar för att komma hit och vi har löst trafikproblem. En av utmaningarna har också varit att kommunen har höjt vägen, så förutsättningarna har varit helt annorlunda idag än tidigare år. För 40 år sedan så körde man in till akuten och idag så får man köra nedförsbacke till akuten. Och det här har betytt att vi har fått göra en överdäckning och den stora nya ytan kan vi använda till torg. Samtidigt har vi rivit det gamla garaget och fört upp ett nytt. Men det göms idag under två nya hus som en annan fastighetsägare äger. Och det roliga är att konsten och växterna har hela tiden varit en idé. Torget är format utifrån ett konstverk som tidigare satt på det gamla hisstornet. Så det här ska ses som en liggande tavla uppifrån. Och sen kan vi se här bakom oss de röda sofforna som på kvällen har som en lysande orm. En slingande väg som livet är. På gott och ont här i sjukhuset.